Andersson, Malmös sportchef, har fått se Malmö förlora 2-0 mot Östersund. Vad säger du om matchen? Det blev en ganska bra match. Klart det är aldrig kul att förlora, men vi tar med oss vissa bra grejer tycker jag. Finns det någonting extra i att ni är ju inte med i Svenska Cupen, att på något sätt ligger er viktiga tävlingspremiär längre fram? Finns det någonting som speglar sig där att ni har förlorat två matcher i rad? Nej, vi spelar för att vinna såklart de matcherna, så att vi hade hellre vunnit matcherna. Det finns inget snack om det, men vi får jobba ännu hårdare. Det brinner lite i oss nu, så ska vi försöka vinna nästa. Vad ser du som är positivt i laget? Jag tyckte att det var väldigt bra pressspel, och vi, framförallt i första, så till att vi inte de kom upp alls. Och sen fina intentioner i anfallsspelet, några bra kombinationer där vi kommer loss, men det sista passningen är inte riktigt där. Så att, bra tendenser, så ett steg framåt mot förmatchen. Hur ser du på Magnus Perssons insats under den första tiden? Vad är det du uppskattar av hans arbete? Ja, men jag tycker att hela teamet har jobbat väldigt bra och ser lite hur han spelar, de principerna han vill jobba efter, och jobbar han in väldigt snabbt och bra, så tar lite tid, va? Men det kommer. Det är ju en arbetsam tid även för er sportchefer, det här med transferfönster internationellt som precis stängt, det svenska är fortfarande öppet. Hur många spelare kan man räkna in i Malmö innan nya spelare tror du kommer tillkomma innan allsvenska premiären? Ja, vi har en väldigt, väldigt bra trupp som vi har nu. Ja, men det är ju inte ett svar på frågan. Nej. Är det noll? Ja, det får vi se. Men vi har en väldigt stark trupp. Ja, det inser jag. Men om man tittar på mittbacken där ni tappar Kari Arnason till exempel. Kan det vara aktuellt att leta efter en ersättare? Jag tycker vi har en väldigt bra besättning som vi har nu. Och många unga som kommer upp underifrån också som vi känner vill ge lite möjlighet. Ja, okej. Okay. Och när det gäller en del MFF-spelare som vänder hem till Sverige som Gilan Hamad och Simon Tern, hur har ni resonerat kring dem? Ja, hittills har vi inte agerat, va? Så att, vi får se vad som händer. Är ni intresserade? Simon Tern lär ni inte vara intresserad av eftersom han är klar för AIK, men är ni intresserade av Gilan Hamad? Vi har haft en bra dialog med Gilan, så får vi se var han slutar. Du utesluter inte att han spelar för Malmö? Alltså. Vi får se vad som händer. Vi får se var han hamnar. Okej. Okay. Stort tack Daniel. Vi ser er igen på onsdag. Blir det bättre då mot Sirius? Ett steg framåt hoppas vi hela tiden. Ständig förbättring. Stort tack.